Här höll vi på med lådagram för de här två elevgrupperna. Grupp A hade vi redan klarat av och ritat ett lådagram för. Den gruppen hade väldigt stor spridning. Lådagrammet sträcker sig från min 15 till max 95. Ska vi rita ett motsvarande lådagram för grupp B? Så var ju det materialet mer sammanhängande. Min var 40 och max var 75. Vi ser att lådagrammet börjar på 40 och slutar på 75. Medianen i grupp B var 60. Medianen, ja, det var mitten på lådan. Och vad har vi sen? Sen skulle vi ha nedre kvartil och övre kvartil. Nedre kvartil för grupp B. Ja, då har jag nedre halvan här som jag ska dela mitt itu. Och då, vad ligger i mitten där? Jo, då ligger 50 som en nedre kvartil. Och övre halvan har vi här. Övre kvartilen ska ligga mitt i den övre halvan och det är ojämnt antal. Så här har vi den övre kvartilen. Dessa värden finner vi i diagrammet. Med lite god vilja, det är lite inte riktigt perfekt ritat här. Den nedre kvartilen i alla fall, 50. Den övre kvartilen på 70. Början och slutet på lådan. Och här ser man ju tydligt då skillnaden mellan de här två grupperna. Att det är mycket mer sammanhållet i grupp B och att spridningen är mycket större i grupp A. I grupp B ligger 50%, alltså hela lådan ligger faktiskt mellan 50 och 70 poäng. Och totalt sträcker sig det här diagrammet från 40 till 75. Så det är ofta bra om jag vill jämföra material att rita flera lådagram i samma bild och ha samma skala så att jag kan se skillnaden lite på ett väldigt bra sätt tycker jag det här. Men tänk just på det att i ett lådagram kan ni aldrig se något medelvärde utan ni kan se medianer och ni kan se de här kvartilerna, alltså ert material blir indelat i fjärdedelar. Kom på en sak till som kan vara lite kul att veta om de här lådagrammen. Jag suddar lite här. Om vi nu tittar på grupp B. Vi vet ju alla att det är lätt att skriva fel och så. Att man kan göra. Så vi kan ju tänka sig så här att när jag behandlar det här materialet för grupp B, att jag råkar läsa fel på den sista siffran och läser 175 poäng. Då ändras inte medianen och de här kvartilerna, nedre och övre, ändras inte heller. Däremot så får jag ju ett max som är väldigt stort. Men medianen är densamma och nedre och övre kvartil är densamma. Så det enda som hade hänt då med mitt lådagram, det är ju att det hade blivit väldigt långt här till diagrammet tog slut. Det tog inte slut förrän uppe på 175.
I detta fallet hade ju det varit orimligt eftersom man bara kunde ha 100 poäng på matteprovet. Men nu har vi detta bara för att se hur det skulle se ut. Finns det något sånt värde som verkligen sticker ut, så syns det väldigt tydligt i lådagrammet. De flesta värdena ligger ju här. 75% ligger ju fram till att lådan tar slut. Från lådans slut till diagrammets slut, här ligger ju bara 25%. Och då kan det ju mycket väl vara så att det här värdet här ute, det kan vara något tokigt med det värdet. Kanske är det något fel man har gjort, något rent beräkningsfel eller läsfel. Sen kan det ju vara så att det finns vissa värden som verkligen sticker av så här mycket. Och då blir det där lådagrammet så här lite skevt. Ett bra statistiskt material ska vara ganska, då ska jag ha en ganska symmetrisk låda. Den här lådan blev väldigt osymmetrisk eftersom den 25-procentaren blev så lång. Och då är det så att ett sånt värde här uppe kallas för något lite kul, tycker jag. Det kallas för en uteliggare. Sen är det inte så, kanske så kul just med uteliggare, men jag tycker det är ett väldigt passande ord för det här värdet. Det ligger lite utanför en uteliggare. Ja, det var nog allt jag tänkte säga om de här lådagrammen.